Halloween, eller egentligen All Hallows Even, som betyder Allhelgonsafton, i namnet på Allhelgonaafton den 31 oktober i engelskspråkiga länder. Traditionen att fira Halloween kom till USA med irländska invandrare på 1840-talet. Halloweens ursprung kan spåras i den uråldriga förkristna keltiska nyårsfesten Samhain, som firades den 31 oktober som en markering att sommaren var slut och vintern hade börjat. Jag har i alla fall hittat min outfit för Halloween. Vi har frågat lite folk på stan vad de har för planer. Följ med! Har ni bestämt att klubba något speciellt just nu inför Halloween? Ja, nej. Det är djävulens brud. Mask och en jävla käpp. Jag ska vara en häxa. Jag tänkte vara änglar i år på Söder. Ja, jag ska klubba till djävul. Jag ska klubba till vampyr. Jag ska klubba till en tjej som har blivit biten av vampyr. Häxa. Djävul. Jag ska vara en katt. Alltså, jag leker inte med döden eller något, nej. En pinjata. Min gode herre, jag kunde inte undvika se att ni ser utklädd ut ikväll. Är det så här ni alltid ser ut eller? Rånare. Okej. Okay. So if you see me in the night, I wear a black cape. I looks like this. Yeah. I see. Well, thank you very much for your time. Yeah, thank you. Thanks. Buttigs är ett av Sveriges äldsta detaljhandelsföretag. De startade i november 1903 på Drottninggatan i Stockholm. Ungefär 10 år senare öppnades en enhet i Göteborg av Wilhelm Agesen. Sedan dess har företaget stannat inom familjen Agesen Olanders ägo i snart 100 år. Idag ägs och drivs företaget av Bengt Olander som är dotterson till Wilhelm. Detta betyder att Buttigs har klarat 2 världskrig, fler lågkonjunkturer och fortfarande är lika aktuella efter 100 år. Känner du till uttrycket Jack O'Lantern? Nej. Va? Nej. I wouldn't have a clue to be perfectly honest, man. 48. 48. No. Det låter bekant, men jag kan inte komma på vad det betyder faktiskt. Kommer det? Nej. Faktiskt inte, men jag vet vad det är. Ni vet vad det är? Ja. Vad är det då? Det är väl den här pumpan med ljus. Det är det. Ni är första som fått den rätt. Gratulerar. Ja, men jag är från USA så att, det är lite fusk. Vet ni vilka dag som Halloween egentligen infaller på? Nej. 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 Ingen aning. Vad nej? Nej. Åh, oh, herregud. Jag vet inte. Är det inte 1 november eller? Nej, 1 november är inte rätt svar. Däremot skulle 31 oktober ha varit helt rätt. I Sverige är Halloween en sed som blossat upp, framförallt under de senaste delen av 1990-talet. Innan dess förekom den endast i begränsad omfattning. Det är framförallt barn och ungdomar som anammat Halloween-firandet med maskeradupptåg på daghem, fritidshem och privata fester. Bland barnen förekommer maskerad, tiggeri, bus eller godis, om än i liten omfattning. Särskilt populärt är att klä ut sig till belrangel, häxor och spöken och alla andra varianter på temat döden. Ett vanligt argument för Halloween-firandet är att det behövs något som lyser upp den helgfattiga hösten. Och vad kan då vara bättre än en fest med maskerad och karnevalinslag? Dessutom ser många som arbetar på förskolor och fritidshem ett pedagogiskt värde. Tillfället som ges är att prata med barnen om rädslor och döden. Detta möjliggörs genom den ofarliga rädslan som kommer fram i firandet.